har vi alltså den absoluta basen, funktionell kontextualism. Filosofin som ACT vilar på. Och den är ju ganska svår att beskriva, så jag måste ju inte ta in här. Det gick sönder, stolen är trasig. Visst är den trasig? Håller du med om att den är trasig? Den är trasig. Alla är med på det. Okej. Okay. Är den trebenta pallen? Jag sa stolen, men det är en pall. Såklart. Är den trebenta pallen trasig? Om man vidgar lite begreppet trasig. Defekt, skulle man kunna säga att den är defekt också? Är det att vara trasig, vara defekt? Eller skadad? Kan det vara trasig också? Missanpassad pall? Kan man säga att det är en missanpassad pall? Så har vi sista då, dysfunktionell pall. Alla var med om att det var en trasig pall, eller hur? Är ni också överens om att ja, något utav det här, det stämmer, att det kan också vara dysfunktionell eller missanpassad. Eller trebent också. Eller trebent, absolut. Om vi vidgar lite perspektivet och tänker oss, när kan den här pallen fylla sitt syfte? Om någonting då fyller sitt syfte, är det då någon, kan man då säga att någonting inte är funktionellt eller trasigt om det fyller sitt syfte? Det kanske man inte kan. Men jag tänker att, kan vi fundera lite, 2, 2 eller 3 och 3, när skulle den här kunna fylla sitt syfte? Och prata ihop er lite grann, bara en kort stund, när kan den här pallen fylla sitt syfte? Varsågoda, bara några sekunder sådär. Komma på, när kan den fylla sitt syfte? Ismar, vill du sätta dig närmare? Den har ett annat syfte. Men den är svår att använda som en om man inte sätter någonting annat under. Ja, man kan. Har ni kommit på någonting när den här kan fylla sitt syfte? Upp och ner. Om den är upp och ner, ja. Då fyller den sitt syfte på vilket sätt? Kan man sitta på den och så har man benen. Då kan man sitta på den, ja. Absolut. Som rekvisita till min föreläsning. Jag vill få fram en poäng här. Så jag hade förberett den genom att inte skruva fast det här benet ordentligt. Så att som rekvisita, så då fyller den en funktion. Kan man säga det? Ja. Så den kontexten, det, i det sammanhanget, då är den inte trasig längre eller dysfunktionell. Nej. Precis. Om man vill spela någon ett spratt, till exempel. Skulle också kunna vara väldigt bra. Kan göra någon illa också. Man kan göra någon illa genom att spela då, eller absolut. Jag menar att man ska göra det, men... Det kan man göra. Då kan han fylla det syftet, skada någon. Eller om man har en tvåårig dotter hemma, man vill leka lite grann och jag sätter mig och trillar på pallen, rekvisita, jag är clown för min dotter till exempel. Då fyller den också ett syfte. Balansträning. Jag har kanske lite ont i ryggen, jag behöver träna upp balansen och då får jag läkarna sagt, eller sjukgymnasten, att du ska sitta på en stol och tagit loss ett ben. För då övar du upp din balans, det är jättebra balansträning. Kanske. Det kan finnas väldigt många olika saker då, så här, den här stolen blir funktionell i sitt sammanhang. Och varför tar jag upp det här för då? Det vill jag veta såklart. Yes? Funktionell kontextualism. Hur saker fungerar i sitt sammanhang, i dess kontext, avgör om den är funktionell eller inte. Vi behöver alltså veta sammanhanget för att förstå om någonting är funktionellt eller inte. Och för över det här då till tankar och känslor, för det här är en klassisk förklaring eller demonstration av funktionell kontextualism. Man använder sig av en stol, men det man egentligen pratar om är tankar och känslor. Och i det här perspektivet så är ingen tanke eller känsla i sig problematisk eller dysfunktionell i ett sammanhang av, lite krångligt ord som jag ska förklara, kognitiv diffusion.
betyder att vi per automatik inte köper våra tankar. Vi tror inte på allt som vårt huvud producerar. Det är cognitive diffusion. Och acceptans. Att vi tillåter oss ha de känslor vi har. Vi tillåter oss ha de tankar vi har och de minnen vi har. Men det motsatta då. Att det är ett sammanhang av kognitiv fusion. Det vill säga att vi tror på det som vårt huvud producerar. Alla tankar. Vi tror på de bokstaven. Och upplevelsemässigt undvikande. Vi vill inte känna det vi känner. Vi vill undvika våra känslor. Då kan tankar, känslor och minnen bli giftiga. Det här är då själva basen i funktionella kontextualismen som är basen för ACT. Någon fråga på det? Om man tror på sina tankar så kan de bli giftiga. Om man tror bokstavligt på sitt tankeinnehåll, då kan de bli giftiga. Men om vi inte per automatik tar tankarna för sanning, ja, då blir de inte giftiga på det sättet. Då blir de mer hanterbara. Det är själva basen i ACT. Nästa då som kommer, RFT. Relational Frame Theory, relationsinramningsteorin. Komplext språkteori, jag plockar ut någonting till er för att bara fånga någon slags kärnan i den teorin. Relationsinramningsteorin, Relational Frame Theory.